Dansk Radio. Vi önskar Röda Kors välkommen som vanligt. En fin tack till Varhögskolan för festen musiken medan vi väntar på start. Vi har nu fått körande fram och körande 7. Björn Andersson från Sverige. Han kommer till Sverige idag är professionella och de kör då i England hade de som kör professionellt. Så det vill säga att då har körarna 2 minuter på sig till att stilla på banan och så. Och Nej, det var hit och åpnade. Du, Norman, du får köra det här.